Mikael Hässle, sjukpensionerad pilot. Precis, jag har varit pilot i hela mitt liv och hela mitt yrkesliv ända fram tills nu för något år sedan när jag bytte, skulle gå en kurs då för att byta flygplanstyp. Och de där kurserna är väldigt krävande och det märktes under den kursen att jag inte riktigt var lika skarp som tidigare då. Men jag kom hem från den här kursen och så hade vi en flygläkare där på jobbet som ville kolla ordentligt då, om det var någonting som tokigt. Och i den vevan då så konstaterade man Alzheimers sjukdom. Det var ett förtvivlan i en liten stund. Och sen bara, jag vet inte, lite tomt, men ja, det var just en kort stund där som det var jättejobbigt. Och sen så på något vis så har det landat, får man säga. När fick du det? Det var då förra hösten, oktober förra året. 2017? Ja. Vad var din prognos när du fick den här diagnosen? Ja, vad sa de egentligen? Det sa de till min hustru, vet jag. Men det var väl sådär 10-15 år kanske, något sånt. En siffra som jag hörde. Men ja. Jag kommer på ett års återbesöket då förmodligen kunna se om det blir någon skillnad med den behandlingen som jag får av. Berätta lite om Susanne. Ja, som du får på sjukvården. Ja, på sjukvården får man ingen behandling på det viset. Man får symptomlindrande tabletter eller plåster. Som då, ingen medicin. Nej, det finns i den konventionella vården finns det ingen kur eller, ja, mot Alzheimers sjukdom. Så är det. Och hur fick du kontakt med Susanne Johansson och CET-behandling? Ja, det var ju mina föräldrar som stötte på en tidigare Alzheimers patient som blivit helt symptomfri. Så att mina föräldrar stötte på henne och hennes manliga kompis eller vad det kan vara i Gamla stan, och då berättade hon att hon hade blivit frisk från friskförklarad på samma sjukhus som jag har gått till. Det tändes ett hopp om att man ska kunna tillfriskna från den här sjukdomen. Trots allt att den konventionella vården inte har något bot, så finns det, som det verkar, hopp ändå att få genom den här CET-behandlingen då, som Susanne Johansson har. Hur mådde du innan du fick börja med CET-behandlingen? Hur mådde du då? Alltså, det värsta var innan jag fick diagnosen Alzheimers. För då förstod jag inte vad som hände med man förändras av sjukdomen, man förstår inte vad som händer. Så att det var egentligen det värsta. Och sen dess har det bara liksom blivit bättre på många sätt. Alltså, jag har ju fortfarande symptom. Särskilt sådana närminnesproblem. Men jag har i alla fall någon sorts hopp om att det ska kunna gå tillfriskna. Går på behandlingar var tredje, var fjärde vecka ungefär. Och det ska du fortsätta med? Det ska jag fortsätta med, ja. Hur mår du då? Hur känns det? Ja, alltså, jag mår bra. Känner mig inte, alltså, det beror lite på miljöer och sånt där, men och stress påverkar mig negativt. Och sen lite halvtaskigt minne, särskilt om det kombineras med stress. Annars funkar det bra, tycker jag. Dina resultat, eller resultatet först in i läkarjournalen, att du går på den här behandlingen?
Ja, det är alltså det. Det finns i min journal så står det att jag går på Cell Energy Treatment. Bara läkarna säger att jag på det? Nej, alltså det, jag bara bad dem att skriva in det. Mm. Men vad är reaktionen på att du går på behandlingen från mina läkare? Ingen aning faktiskt. Jag har inte träffat läkaren sedan jag fick diagnos för över ett år sedan. Jag ska på återbesök i närtid. För första gången. Också. Annars har jag bara varit där och träffat sjuksyrror några gånger. Men det ska bli jättespännande att se. För där kan man ju mäta minnet. Min hustru säger att hon märker skillnad. Faktiskt.